I den här uppgiften ska vi beräkna 3,6 multiplicerat med 0,5. Jag skriver upp det så här. 3,6 gånger tecken 0,5. 5 gånger 6, det är 30. Då sätter jag en nolla här. Och har en trea i minne. 5 gånger 3 är 15. Plus den där trean, då får vi 18 eftersom 15 plus 3 är 18. Då skriver jag 18 här. 0 gånger 6 är 0, 0 gånger 3 är 0. Jag har 1, 2 decimaler. Då flyttar jag kommatecknet härifrån. 1, 2 steg. 1,80.